Hej och välkommen till Induo och Induo Homes YouTube-kanal. I den här kanalen så bjuder vi på kom igång-instruktioner, vi bjuder på produktpresentationer och vi bjuder på steg-för-steg-instruktioner. Hur du kommer igång med våra produkter och även ger dig olika tips. Fokus på vår kanal ligger på att presentera de produkter vi arbetar med. Och vår förhoppning är att presentera videos som kan vara till nytta för dig när du ska komma igång med våra produkter eller när du vill lära dig mer om vad vi har att erbjuda. Välkommen att titta runt och hoppas att du hittar någonting som är intressant för dig.